Hej allesammans, välkomna tillbaka till en ny video. Idag tänkte jag faktiskt göra en sminkrutin. Och ja, nu ska jag sminka mig. Det här är då typ såhär vardags. Eller vardags, ja. När jag känner att sminka mig så här. Så jag kommer visa produkterna och sådär. Men jag tänker, alltså, jag kommer som tror jag lägga in bilder och sånt mer. Så ni verkligen ser. Men i alla fall, det jag börjar med är att återfukta mitt ansikte. Så jag använder apotekets återfuktande ansiktsgel. Och den är oparfumerad. Så den lägger jag ut i ansiktet. Och det här är som en vanlig dagkräm. Som jag också använder på morgon och kväll. Så ja. Nu har jag smakat ut i ansiktet. Så, nu har jag återfuktat mitt ansikte. Och då brukar jag kunna gå med in med en concealer på de ställena som jag behöver täcka med. Och nu blev jag så här lite småkladdig i mina händer. Den är lite så här kladdig så här, så jag vill inte smutsa ner så. Så jag stoppar den bara så här på de ställena som det behövs kanske lite mer täckning. Nu är den här också ljusare än vad min foundation är. Of course, att den concealer, men ja, fattar. Så brukar jag lägga den på ögonlocket också. Sen tar vi en beauty blender. Smetar ut den. Och sen så, jag glömde berätta vars den här var från. Den är från L'Oréal Paris. Och sen så använder jag en foundation som är från L'Oréal Paris och det är True Match. Den här är dock lite för mörk för mig. Den funkar, men ja. Och det är färgen 1,5.1. Ja, jag lägger in den som bild. Den här börjar snart vara slut, så jag behöver alltid öppna den så här. För den börjar ta slut. Så bara använder beauty blendern igen, bara smetar ut den, eller ja, blendar ut den här. Jag vet, många kan ju vara olika om de använder borste och vad heter det, beauty blender. Jag använder beauty blender för, som ni kanske ser, för, ja, för att blenda ut min foundation. Sedan använder jag då samma concealer. Den här börjar jag också ta slut. Så ja. Och den här är då lite för ljus. Som kanske märks. Så ja. Jag bara det jag ville säga. Men jag brukar kunna ändå rädda upp det lite ändå. Så nästa gång ska jag köpa en mörkare och en lite ljusare foundation. För att alltså man ser skillnaden att den är för mörk. Jag tycker det här är ganska bra.
Maceo. Sen så då går jag över till contour och bronzer och då använder jag Kaja paletten och jag använder Classy. I like it very much. Och då tar jag en sån här borste. Så jag den här. Så jag blandar contouren och bronsen tillsammans. Åh herregud. Får ta lite chill med det så det inte blir för mörkt om man säger så. Kanske lite mörkt ändå. Nu har jag klart bronsen, så jag vet inte hur bra den blev egentligen, men it is what it is. Och nu när jag väl spelar in det här, så fick vi påsklov idag, för att idag är svär torsdag. Och nu fick vi påsklov. Faktiskt så skulle jag sluta 4, men jag fick sluta 2, eller typ 2:15. Men nu använder jag blushen. Hello! Nu använder jag blushen från Kaja paletten. Love it. Jag älskar alla. Oj, fokus. Ja. Alltså jag älskar den här blushen. Den är it's so pretty. Alltså varför ser det dåligt ut på min kamera? Jag har en lampa bakom. Oj, hello. Åh nej, jag förlorar om 4 dagar. Alltså, jag tänker jag blir 16 om 4 dagar. Det är så sjukt. Och så här, jag gick skotutbildning för vad blir det? På lördag blir det 2 veckor sedan tror jag. Och det är så här, man måste göra provet när man är 16 år gammal. Jag var ju det. Så jag ska göra provet på tisdag. Så ja. Men jag tror det kommer gå jättebra. I alla fall, för min födelsedag är röd då. Så jag kan inte göra det på min födelsedag. Men jag känner också att det kanske är bra att jag inte gör det på min födelsedag. För tänk om det inte går bra och sen så bara, ja. Det var min födelsedag förstörd för att jag kommer må dåligt för att jag inte klarar skolan. Men det som är, jag tror jag kommer klara det för att det är väldigt enkla, simpla frågor att kunna. Alltså det är som, varför man kör i bashastighet 70? Hur mycket får man ha, hur mycket, vad heter det, bränsle får man ha med sig? Eller vad fan heter det? Bensin? Bränsle? Ja, bränsle. Hur mycket bränsle får man ha med sig på ett släp, alltså när man ska få iväg? Ja, 240. Man får bara ha det i 60 liters dunkar. Så ja, det är typ sådana frågor. Så. Och sen typ, ja men får man köpa karlhyggen? Nej. Så. Så ja. Det ska jag göra på tisdag. Den kommer tror jag mormor på tisdag. Så ja, det ska bli very, very fun. Men nu så ska jag bake mitt fucking face. I'm sorry. Sorry. Jag använder Lindex. Jag tycker det är bra. Loose powder. Nu ska vi se. Där man är en sån här. De här. Tog jag från någonting jag kommer inte ihåg. Jag sätter under ögonen.
på hakan. Här. Och här. Så, nu ska jag vänta en stund. Och sen borstar. Så, nu har jag väntat en stund. Nu ska jag börja med det här nedre. Alltså så här, jag väntar inte jättelänge så, men... En liten, liten stund. Så, och sen så tar jag highlighten från Kajaplätten. Stoppar jag här på näsan. Sen så ska jag ha, jag fransar. För att göra mina eyelashes. Då har jag den här. Eyelash curler från H&M. Var det du som plingade? Och sen, vad heter det? Sen vad heter det, använder jag L'Oreal's Telescopic. Så. Jag tycker den är jättebra. Jag har hört att folk har tipsat om den och sånt. Men jag tycker, jag har, alltså många tyckte att den är bra. Och jag håller faktiskt med. Jag kommer faktiskt göra mina fransar off cam. Så, nu har, jag bytte bara vinkel så det blev enklare. Nu har jag satt på mascara. Alltså jag glömde också, vad heter det, böja mina fransar innan. Så ja, jag fick lite damm. Men i alla fall, sen, jag gör ingenting med mina bryn. Jag borstar egentligen bara till. Så, jäklar vilket streck. Jag borstar bara till dem så här. Sen tar jag Kaja Setting Spray That You Will Look. Bam. Dock så brukar jag ta den innan jag stoppar mascara, men jag glömde bort det. I'm sorry. Ja. And I'm done. Jag gör ingenting med mina lappar. Och sånt. Och nu undrar varför jag låter stressad, så blinkar mitt batteri. Och jag vill inte att den här bara ska avsluta mitt i allt och bara... Så. Jag behöver spela bara. För att jag har bara ett batteri. Men ja. Jag hoppas att ni gillar den här videon och gillade hur, alltså, ja, kanske ta inspiration. Men jag vet inte. Men jag hoppas att ni gillar den här videon. Glöm inte att prenumerera och gilla, så syns vi nästa. Puss och kram. Bye.